Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. Och Racketcenter Karlstad. Nu har vi öppnat utomhusbanorna för säsongen. Karlstads innebandydamers nya tränare heter Jan-Erik Vara. Han är tillbaka i laget som han tränade i två säsonger i början av 2000-talet. Och det är en tränare med en imponerande meritlista bakom sig. Vara har vunnit två VM-guld som spelare och totalt fem VM-guld som förbundskapten för både dam- och herrlandslaget. Ja, Jan-Erik Vara, ny tränare i Karlstad innebandy här, men det här har ju kunnat bli i många år här egentligen, men varför blir det nu? Ja, men jag tycker väl att efter att jag slutar på landslagsnivå så behöver man ett break då. Sen så behöver det ju fungera på många andra plan än just att hoppa på ett lag då. Och det läget tänker jag att dyka upp nu den här våren just. Och så är det lite annat att träna klubblag. Det blir varje dag i princip. Det blir en annan vardag då, va? Ja, det är klart. Det blir det ju. Det blir ju lite mer kvällar och lite mer helger som det blir matcher och träningar. Men det har jag laddat för. Jag tänker, du har ju varit inne i din hemmaklubb egentligen, Örnen, och testat lite och haft en daglig relation ett tag tidigare då. Ja, precis. Och jag kände väl någonstans att det var roligt. Det var kul att se att det funkade bra. Vi fick ett väldigt bra resultat med den trupp som fanns. Jag tyckte det var inspirerande och motiverande. Du har ju suttit på läktaren här en del, så att du har väl inte sett allt kanske, men du har sett mycket av det här laget. Vad tänker du när du har sett det? Nej, jag har hela tiden tyckt, och i många år egentligen, att laget har nog en högre potential än egentligen tabellplaceringen har visat. Och då gäller det någonstans att försöka förstå vad det är som skulle kunna tillföras för att det ska bli ett ännu bättre resultat. Man har gått bra många gånger och man har varit nära flertalet gånger såklart. Men någonstans känner jag då att det behöver tillföras någonting. Det behöver inte bara vara just att det är tränarskapet, utan det handlar nog om spelare också. Vilka ambitioner och vilket bidrag kan de komma med som kommer att vara avgörande. Du har väl en egen, efter alla år här, en egen filosofi hur innebandy ska spelas här. Tror du att det kommer att se annorlunda ut här under vintern när du har laget? Ja, det återstår att se. Det beror lite grann på vart kapaciteten finns i laget just nu. Det kommer att vara lite andra saker som vi kommer att försöka utöva på plan, såklart. Det är många delar som kommer att vara nytt. Det kommer att ta lite tid att lära sig det, såklart. Men samtidigt så måste vi ju tillsammans reflektera över vad som är framgångsfaktorer och inte, och försöka hitta den bästa vägen ut. Är det någonting som du redan nu, när du har suttit och funderat här på det här, att du skulle ta det här laget, vad du ska skruva på? Jag tror att det kommer först och främst handla om de spelmässiga dispositionerna lite grann. Att vi genom att vara ganska strikta och kontrollerade vad gäller det spelmässiga, offensivt till exempel. Vad ska vi göra för att ta oss snabbt upp i offensiven? Hur ska vi sänka målsnittet, då insläppta mål till exempel? Och på det sättet då finna en större trygghet. Höja lägsta nivån, tänker jag. Högsta nivån finns där. Den behöver vi inte arbeta med, för det är bara det att de behöver komma lite oftare, såklart. Men definitivt då att den lägsta nivån behöver då jämnas till och höjas lite grann. När du går in i det här då, det är klart det är lite skillnad. Du har meriter som kanske inte de andra har haft här, så att när du sa här tidigare att det kanske tar lite tag och andra spelet här, du lär ju få tid på det då, med tanke på de ingångsvärdena då. Ja, precis. Alltså det är väl ingenting som
Alltså någon typ av förändring tar ju alltid tid, det vet man ju i alla typer av organisationsförändringar eller införsel av annan kraft och sådär. Så att man behöver alltid ha lite tålamod och uthållighet i det man ska utöva för att sen ha ett resultat i slutändan. För det kommer inte bli några, vad ska jag säga, häpnadsväckande skillnader i början på säsongen. Det kommer det inte vara, men att förhoppningsvis någonstans vid årsskiftet så ska det vara ganska tydligt vad vi strävar efter och vad vi vill. Mm. Karlstad damer här har ju stannat lite grann runt slutspelsplats ungefär. Det är några placeringar till som gäller nu, eller? Ja, alltså vad finns det? Jag tänker inte riktigt som så att vi ska måla in oss i ett hörn och då sätta någon form av tabellplacering som målsättning, utan målsättningen måste ju vara liksom att hitta grundfundamentet, att hitta liksom mustigheten i laget och att vi på det sättet sen får med oss resultat, det är jag helt övertygad om, men det handlar ju i grund och botten om att få till helheten och vad ska jag säga, en trygghet i det vi gör och skapa en tro till det. Nu kommer sommaren se ut för dig här då. Du kommer väl kanske kliva ännu närmare laget när man kliver in här då. Men vad kommer du att jobba med nu under sommaren här, närmast tiden? Ja, det är väl egentligen att skapa vad ska jag säga, de här runt omkring sakerna först och främst då. Bevaka lite grann hur den här försäsongen utvecklar sig. Och sen så försöka tillsammans med ledarsaben skapa en riktning framåt. Mm, du har gjort med så pass länge här nu, så det är mycket att tillföra på alla möjliga håll i klubben här egentligen. Ja, så kan det ju bli. Det är klart att ha liksom ett nätverk och kontakter och så vidare, det, så är det ju. Men man ska komma ihåg också att Karlstad har en väldigt bred och stor ungdomsverksamhet också som man behöver liksom kika på lite grann när det gäller framtiden. När det gäller assisterande tränare, hur har ni resonerat det? Vi kommer att sätta ihop en ledarstab. Ju längre tiden lider här så kommer saker och ting klarna upp då. Så att det här är så pass fräscht och nytt så att vi har inte hunnit lägga så mycket tid på just de delarna. Du kommer i stor del sätta din prägel på den också? Ja, det blir det ju. Men det finns redan som det är, så finns det bra grundkapacitet i de här omkringliggande faktorerna. Det är väl besatt där, tycker jag. Ja, Mattias Engelbrektsson, sportchef Karlstad innebandy dam här. Du har inte varit med så länge, men du kan väl berätta lite om dig? Ja, jag har som sportchef har jag inte varit med så länge. Jag klev på nu 1 maj, men i föreningen så har jag varit i 12 år. Började som många andra barna spela innebandy, så jag hoppade på som tränare där och följt dem under ett antal år. Varit upp i seniornivå, suttit i sportgrupp, ungdomsgrupp. I år så har jag haft en roll som lagledare för damerna i SSL. Och så får du landa Jan-Erik Vara som tränare här då, i välmeriterad och nästan det första du gör. Ja, det känns ganska skönt. Det var att jag ringde Janne, det var egentligen Mippe som sa att men har du inte provat att ringa Janne liksom? Och jo, nej, det har jag inte, så att jag provade att ringa och så var jag intresserad och så på den vägen blir det. Så det känns otroligt roligt att få knyta Janne till sig. Mm, roligt, det kommer in lite extra energi kanske in i klubben också. Ja, det tror jag. Jag tror Janne har en potential till att lyfta det här laget. För det finns mer att krama ur det här laget. Det är jag helt övertygad om. Och det tror jag Janne med, annars så skulle han ju inte hoppa på en sån här grej. Målar när den står i slutet av maj? Ja, det är klart att vi siktar ju på slutspel givetvis, självklart. Och är vi väl där så får vi se då om vi har fått ihop bitarna så att vi har lyckats lyft spelet så pass så att man kan kanske ta några slutspelsmatcher också. Den 15 maj kom beskedet att herrlagets tränare Niklas Hovivuori lämnar klubben. Trots att han hade ett år kvar på kontraktet så sa han upp det i förtid för att han skulle kunna tacka ja till ett jobberbjudande utanför innebandyn. Du har på att sätta fredagsmiddagen i halsen här i fredags. Ja, det var ju ett överraskande besked som kom såklart. Det var vi inte förberedda på att Niklas skulle lämna oss här. Då. Så att det
Det var en överraskning, ja. Andra svängen här på Niklas Åbyvård och nu lämnar han här. Hur lång lista har du på eller tränare här nu? Ja, men det är tufft, så är det ju. Så att, vi har ju fått satt oss ner här nu och ritat om lite rollfördelning och sådär. Och bolla lite namn fram och tillbaka, vilken typ av ledare vi vill ha in och vilken roll den ska ha. Och om den har möjlighet såklart också då. Kväll ut, det blir någon lokal nu med tanke på läget som är och så. Ja, det skulle jag nog kunna säga att det blir någon lokal lösning. Det som du säger, läget är tufft ute i världen på alla sätt. På alla sätt, ja, så att vi utgår ifrån att hitta en lokal lösning, så är det. Spelar du då, eller truppen är stängt? Butiken stängd där? Nej, jag är väldigt nöjd med truppen. Vi har bra målvakter, allsvenskans bästa backar i mitt tycke. Bra forwards. Sen är det klart, Westlund försvinner. Det är ju kännbart. Så en forwardsplats till skulle jag kunna fylla på, men annars är jag väldigt nöjd. Nu står det i maj nu, men andra måste ju måla och vara i toppen på allsvenskan till vintern igen. Oh ja, ja, men det är självklart. Vi ska vara topp 4 och kvala för SSL. Det har vi lag för redan idag, och skulle vi få in ytterligare en spelare på hög nivå så ser det riktigt, riktigt bra ut. Ja, Micke Bergqvist, vi pratade för en månad sedan här, klubbchef alltså overall här. Hur ser det ut i klubben? Ja, men det här som ni var här och gjorde idag med att Janne Vara är ny tränare för dam, det är ju otroligt stort för oss som förening, och jag tror att det kan lyfta hela verksamheten. Det är ju det vi hoppas på i alla fall. Så att, det känns ju jättebra måste jag säga. Sen är vi ju inte riktigt i hamn med truppen på damsidan. Det är väl ett par tre namn som ska in och likaså på här idag. Men vi är rätt så nära tycker jag truppmässigt, så att det känns bra. Mm, det har varit en besvärlig vår och lite sådär, men ni kämpar på er och får in Janne Vara här som kanske skjuter in lite energi i klubben. Ja, men absolut. Det är klart att det gör så. Det är ju, jag menar, du får ju inte en mer meriterad tränare på innebandy eller i innebandy, så det är klart att det är stort för oss. Så att jättebonus. Jag var lite tveksam till att han skulle tacka ja, måste jag säga. Men jag är superglad att han valde att göra det. Då. Så att visa att han har hjärta för Värmlands innebandy då, framförallt. Vad tänker du redan så här tidigt inför vintern? Ja, först och främst hoppas jag att vi får börja spela innebandy som vi ska i utsatt tid. Det är ju steg ett. Då. Sen steg två, det är ju att vi ska ta ett kliv med tjejer och bli ett stabilt slutspelslag liksom, och att herrarna får chansen att spela ett playoff då, och chansen att gå upp. Det är ju det vi vill. Liksom. Sen är det långt hit, men det är ju målsättningen. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. Och Racket Center Karlstad. Nu har vi öppnat utomhusbanorna för säsongen.